1268. A. Vad säger den? Beräkna utan räknare. Så 2. Tredjedelar multiplicera med 5. Niondelar. Så har vi 10. Tjugosjundedelar. B. 6 multiplicerar med en åttondel. Det finns en där. Så har vi 6. 18 är 6 multiplicerar med 3. Så har vi 6 gånger 1 är 6. Så har vi den blir 1, så har vi bara en tredjedel kvar. C. 7 femtedelar multiplicerar med 2 tjugoförstedelar. Så har vi 7 multiplicerar med 2 genom 5 multiplicerar med 7 multiplicerar med 3. Så den här blir 1, så har vi 2 genom 15. D. Så 4 genom 9 eller niondelar multiplicerar med 3 tjugondelar. Så har vi 4 multiplicerar med 3 och sen vi har 3 multiplicerar med 3 för 9. Sen vi har 4 multiplicerar med 5 för 20. Så har vi 4 blir det 1. Och så 3 och 3 blir det 1. Så har vi bara 1 kvar här. Vi har 1 där och 1 där. Så har vi bara 1 kvar. Och vi har 15 delar.